Norell. Och här finns ett läge längre fram, Arne Klus som låg på rullar. Med sig Lang, når också Lang. Skottläget, Revik! Det har hängt ett stort frågetecken över Marek Reviks namn. Hur bra är han? Ja, men det tog en och en halv minut. Så har vi 1-0 på tavlan. Här går de in hårt. Leksand sätter press och vinner tillbaka pucken ut till en gång. Vi ska bryta oss in i mål! Marek Hrivik! Ja, men tjosan hejsan i Dalarna! Marek Hrivik i nummer 1 underläge. Leksand leder i Göteborg. 1-0. 27-34. Fortsätter med sitt aggressiva spel. Tacklingen på Tomanäs. Sen kan vända. Det blir 3-2. Ashton har med sig Hrivik, letar annat alternativ. Och där kommer Hrivik borta! Och det är kvitterat till Skandinavium! Lite flax! Marek Hrivik gör sitt tredje mål för säsongen, 2-2-9-53. Men jättesnyggt såklart, men lite flax hade stöttat till. Men åter tror jag att det är Tömmernäs längst ner i höger hörnet som... Regan tappar sin klubba. Ja, bra försvar! Ett läge kanske för Norén. Och så kommer Verino och så ligger pucken fri. Och så sitter den i mål. Marek Hrivik gör 3-0 för Leksand. Efter 13.53. Hrivik. Unger Sörum, Hrivik i mål! Ja, det här kommer bli spännande. Leksand har reducerat till powerplay. Marek Hrivik. Norén. Och det där är en fin passning och det är Marek Hrivik som sätter Leksand i 3-1-ledning och nu är det läckert spel från borta laget. Norén till Hrivik och 3-1. Wow. Sekunder kvar. Ja, ska de ha någon chans, då behöver det komma ett mål illa kvickt från hemmalaget, för det är ju 2-målsförsprång och nu slås den igen mot en tom bur. Så kan det vara. Pucken kan ändra riktning när den ställer sig på högkant och glider in. Det är ett snyggt boll. Kirkals, Lindberg, Podas kan inte hålla den på rätt sida. Då är det, han klarar väl att hålla undan. Nej, det gör han inte. Tomt mål. Marek Hrivik. Den här gången var det Marek Hrivik. För ett fjärde Leksands mål med 2:20 kvar av den tredje perioden. Leksand är på väg att lämna Norrland med 1, 2, 3, 4, 5, 6 pinnar. Bengström där på bänken. Och så är det mål. Ett slarv ger Hrivik chansen att göra 3-2. Glädje för Leksand som vänder tillbaka då. Vinstedt. Och så studsar den rätt för Hrivik. 2-0 Leksand. Om man uppfattar den situationen. Och då är det 2 mål av gästerna på lite drygt 7 minuter här i Östergötland. Här går det undan. Liten passningen för Klus. Vänder det framåt för Leksand. Och vi bort i det här med kasse! Och det är kvitterat! Marek Hrivik står på rätt ställe. Det var ett viktigt mål för Leksand. Det var ett viktigt mål för Hrivik som... Och utan poäng 4 matcher i följd. Linus Johansson upp i backläge, studsande puck. Och då kan det bli friläge faktiskt. Marek Hrivik växlar ifrån. Här kommer Hrivik mot Lindbom. Och vilket avslut till 1-0 Leksand. Unger Sörum. Leksand jagar mål i alla fall för att... Gör ett tröstmål. Hrivik!
Chani gör mål igen. Han gjorde mål i boxplay senast, nu gör han mål i powerplay. Och Leksand har i alla fall fått utdelning i numerärt överläge. Här är ett nytt läge. Här då, Verino. Lägger i mitten och här Marek Ribic.